definitivt slocknar. Det blir liksom för varmt. Stänga av den här skiten. Nu ska vi se, det här ska bli kul. Jag har inte sett Kristoffer spela på TV. Så att de skulle köra väldigt hårt de första 5 minuterna. Okej. Fördes på mötet här. Att de blå, ja. Ja. Bra. Du tycker aldrig så paus. Du kör bara en. Ja, jag kör bara rakt igenom. Jag tror ljusstyrkan på fullt. Det är svårt att... Ändra eller? Ja, precis. Hörna? Andra hörnan på... Jaha, han har övat på det här. Ja, väldigt. Det där är... Ja, såklart. Ja, bra. Får de direkt. Ja, det var väldigt... Aldrig. Nej, de är murar. Ja, men att... Närmare. Och bara det ska vara... Högersving. Jag kanske skulle göra det. Ja, precis. Nej, det är en bit.
Kyligt. Ja. Men är alla lika gamla eller är det fler Ja. än Nej, de är alla lika gamla. 09? Ja, det är inte alltid man vill ha mål när det är så. Rullar ganska mycket ändå. Bollen. Eller det är naturgräs. Ja, du menar att de skulle köra mer långbollar? Ja, de tränar ju alltid på konstgräs. Ja, jag förstår. Det går snabbare. Ja. Så de spelar biljard. Ja, just det. Sen är det ganska långsam den här planen, känns det som också. Ja. Ja, bra, bra! Number 11. 2-0. Men jag hörde inte exakt vad hon sa. Jag hörde bara att hon sa det. Håller med. Jag började garva. Nästan för nära. Lite mål. Yes. Just det, och sen har de satt in vattenpauser också. De har det, okej. Ja. Bra. Alltså en per halvlek. Ja, 1 minut. Bra för publiken också. Det är 16. 16.
gått över till de här mini-benskydden. Ja, jo precis. Med strumporna längst ner. Ja, exakt. Bra. Kom igen nu. Oh! Jag protesterar mot den frisken. Ja, precis. Tjejen har legat där sen slutet av, sen vi kom hit. Och så ligger där borta i skuggan. Hon låg ju i där reserverna sitter först. Ja, hon är så bra. Nej, Någon tjej eller? lägger in i en ambulans liksom. Lägger där. De lägger där en timme nu. Oj. De har ju några saker. Antagligen vätskebrist. Ja. Det är väl det vanligaste, tror jag, nu. Oj, sticker vem är hela... Vem är det? Okej. Femman. Jaha. Aj. Mittbackarna har gjort det väldigt bra hittills. Lugnt och... Ja. Ja. Köttmur i mitten. Femton. En av 20. Ja, nu är det vattenpaus. Ja. Här kör vi också.
Teamwork.
ligger där direkt. Já, svo var það Vatnspássa. Erling með núna, hvað er á þessu núna? Erling? 8 mínútur á þessar upptöku og 16 á hinni held ég. 24 mínus kannski 1, 7 mínútur eftir. Stabil.
Joo, kyllä sitä uutta.
Ser ni målet? Ja, jag såg det. Ja. Det tog inte många sekunder. Nej, Det var skönt. det är svårt att försvara det där. Ja. Är det fara? Det var ni. Han var på den. Det var ditt tydligen. Är det mitt? Tydligen. Shit, det var svåra skott att försvara. Och rätta. Ganska... Ja, han är hyfsat lång. Ja, jag tror det är en liksom, ändå bara. Så okej, det är nästan... Ser längre ut än vad han är då. Tålamod. Nu. Spela om matchen utan att bli för defensiv. Har de alltså flygande byten så att säga, eller är man, kan man komma in och ut? Nej, man kan inte... Eller man kan... Nej, kommer inte in. Så Kristoffer kommer inte komma in Nej. mer nu? Jag har inte kommit in. Kan man det? Kan man det? Ja. Jaha, okej. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Jaha, okej. Okej. Ja, det skulle vara nice att ha varsin klämma faktiskt innan. Efter varsin. Ja. Ah, synd. De har ramlat där. Ett byte.
Ja, verkligen. Aj! Ja. Jämfört med på TV, det hör ju inte. Det hör ju verkligen de här smällarna. Hur jävligt stor. Exakt, jag hör ingenting. Man bara sitter. Mer. Ja. Bra. Ja. 13 minuter. Lite drygt. 13. Ja. Vätskekontroll då? Vätskepaus. Ja. Det kanske finns något nakenbad någonstans. Ja. Nu blir det vattenpaus. Klockan 20. Jag kände en liten touch.
Märks att han har jobbat på det. Ja. Det syns. Det är ett ganska kraftfullt. Ja. Den rätta bollen. Det är kul. Klättrar in i skogen liksom. Kan du hitta fler än en boll där? Har du sett det? Oj. Det känns väldigt vältränade. Ja, det är han som spelar med A-laget i Fredrik-klubben. Han är inte ens trött när han kommer ner dit. Nej. Han skrev på kontrakt bara för en månad sedan, kanske 2. Så han tränar med A-laget helt enkelt. Det är häftigt.